fire's out. What do you want to be? Hallå, god dagens! Oh, skitfin söndag och jag ber om ursäkt att det inte kommer någon challenge eller någonting på den senaste tiden. Men jag tänkte att ni ska få hänga med på en grej. Jag ska vandra, inte springa idag. Ska träna lite. Ni ska få hänga med och se på ett ställe som jag hittade när jag var ute och gick igår. Det är inte något fancy, men riktigt häftigt och effektivt. Så jag hoppas ni gillar den här vloggen slash träningsvideon och så det blir säkert skitbra. Så nu får ni njuta av naturen lite också. Jag tycker det är skitfint i alla fall. Och ni som undrar var jag är, så är det i Halmstad, Gallberget. Stort som fan. Och det kommer typ ta mig, jag vet inte, en halvtimme kanske, att gå dit jag ska. Om jag går rätt första gången. Men jag tycker, vi går väl in här och ser om det är åt det här hållet. För att, jag vet på ett ungefär vad det var. Om jag går det hållet. Men, nej. Alltså, jag vet ju att det är typ så långt vänster man kan bara komma. Så, nej, jag tycker vi går det här hållet. Jag har liksom outfiten redo. Vatten, om jag skulle behöva det. För att jag kände att jag har varit riktigt jävla lat nu på senaste tiden. Och nej, varför liksom, fan, det är ju skönt att komma ut lite. Och nej, som sagt, jag har inte spelat in några challenges eller någonting på senaste tiden. Det är för att nej, det har inte blivit så, helt enkelt. Alltså, jag har grejer jag ska göra. Så ni behöver liksom inte vara oroliga att jag inte har några idéer kvar. Jag har faktiskt idéer. Men det är mer att folk ska kunna vara med, folk ska hinna vara med. Och ibland så klaffar liksom livet. Så det är väl därför det har varit lite mer vloggar och sånt. Så ifall ni gillar såna här vloggar, så ge den en tumme upp och lämna en kommentar i kommentarsfältet. Ifall ni tycker det är kul att se sånt där, för att alltså. Det är faktiskt jävligt mysigt faktiskt, det är tyst. Man hör fåglarna och sen har jag ju musik i mina hörlurar med, så liksom kan ju inte vara bättre. Nej, men vi fortsätter på den här hälsans stigen, nu vad den heter, så ser vi hur det ser ut lite längre fram. Och har ni aldrig varit i Gallberget, så rekommenderar jag att åka dit, eller åka hit menar jag. I alla fall nu på sommaren, för att det är faktiskt jävligt underhållande. Folk som springer här hela tiden. Och det är riktigt, riktigt nice. Nu ska jag lyssna på musiken och traska lite, så jag tycker ni får hänga med lite så här upp och ner på den här bergets gång. Så nu kör vi! Usch, hästbajs. Inte mysigt. Alltså, det är så sjukt varmt idag. Och hitta det här stället, det är ju fan nästan svårare. Men, nej, vi får se om vi hittar det. Alltså, förlåt om jag filmar jättekonstigt nu, men det är lite jobbigt att prata och gå upp ner för hela backar samtidigt som att hålla en kamera rakt ut. Otränad är det vad det heter. Nu går vi upp här. Och jag vet om att jag ska ner här, för annars vet jag inte hur jag kommer dit. För att jag vet att det är där borta. Så jag måste ner här, för jag vet inte hur jag kommer ner annars. Så vi går väl ner. Jag vet inte hur det ser ut, men det ser säkert jättebra ut. Nej, mina nej! Det går väl sakta istället då. Vi kan gå här. Oj, var en kvist. Vet du vad, vi bara springer istället. Yay.
gick fan så mycket lättare. Problemet är att jag ska upp för den jävla backen också sen. Fy fan. Så då är vi typ halvvägs. Det är gött. Jag hoppas ni tycker om att vandra, för det, ni är ju med mig nu. Och här har vi en militärbas. Ska vi se. Där borta ungefär. Så det är där de så här övningsskjuter och grejer. Och den här jävla lampan blinkar där borta nu, så de kommer väl börja skjuta och grejer snart. Kanske, det märker vi. Det kommer en kille. Han tycker säkert jag är skitdum som går och pratar med en kamera. Men ja, till blotta ögat så pratar jag bara till en kamera, men nu pratar jag till er, så det känns ju inte lika dumt, eller? Eller något sånt. Nej, alltså, jag ska vara helt ärlig emot er. Det är fortfarande, det känns riktigt konstigt att prata till en kamera så här. Vissa är i en skog, men så fort någon kommer så är det jätte weird. Det känns som folk tycker man är helt jävla blåst. Men jag måste vila armen nu, för det börjar bli jobbigt att hålla den här kameran. Men jag sätter på när vi börjar närma oss. Jag tror att jag kan ha gått förbi det. Så jag vänder och går tillbaka. En skön liten promenad. Jag är otroligt svettig på ryggen. Alltså det är plaskblött. Ingen har sagt att det ska vara fint att vara ute och gå i stekande sol. Men nej, men vi går tillbaka och så ska vi se om vi kan hitta det där istället. För att det är faktiskt simpelt, men ändå riktigt härligt. Så hoppas jag att det är massa folk där nu, för att det är jättekonstigt i så fall. Det alltså brukar vara så här brandmän och grejer som brukar träna där, tror jag. Poliser eller någonting, jag vet faktiskt inte. Men det, för att jag kan inte dra fram en kamera och filma där bara. Hallå! Ni tränar här utan tröja, men jag tänkte filma här. Det är inte stort. Det är verkligen inte stort, så det är jättekonstigt ifall det är något där nu. Håller tummen, annars får vi ju... Ja, jag vet inte, vi får försöka lösa någonting på så, i så fall. Jag tycker vi går in här. Väldigt trevligt. Det ser jävligt fint ut faktiskt. Riktigt, riktigt fint. Äntligen, nu är vi här. Och det ser ut som att det är jättemycket folk. Så jag kommer inte säga någonting, jag kommer faktiskt bara träna. Så ni får hänga med på det. Men vi börjar med sit-ups tycker jag. Och så kör vi lite allt och allo. Nu kör vi! 3, 2, 1. We'll be right back.
open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. Herregud. Så där ja. Nu var träningen gjord. Och jag ber om ursäkt för att ni inte såg så himla mycket utav själva allting. Ni såg liksom bara med det jag gjorde. Men alltså det var jättemycket folk där och det kändes inte rätt att alltså så här, filma dem och grejer. Så jag försökte mer fokusera att bilden var på mig så fort det inte fanns folk jämte. Det där är slutet, dipsen jag gjorde. Alltså jag är så död. Bara på grund av mitt vatten har tagit slut. Det är bokstavligt talat sol rakt på en. Och jag vet inte om det syns så mycket. Men jag tror att jag har kanske fått en sån här jätteful bränna nu. Men alltså jag är jättetrött. Och den där dipsen där, så jag var jätteseg bara redan där. Så därför blev det inte så många. Ni som vet hur det var när jag gick hit var att jag sprang ner för en jättelång backe. Eller hur? Jag ska upp för den jävla backen nu. Den är där i alla fall. Så ni kan ju tumma upp klippet om ni tyckte att jag tränade bra eller något. Tyckte faktiskt var riktigt jävla skönt. Riktigt skönt. Kunde haft lite mer vatten men annars är det bra. Jag ska upp där. Kul. Och ni som inte tyckte om klippet kan ju dislika, då vet jag ju det. Men men den här backen tar fan död på en. Alltså kolla bena. Jag ska se om ni kan se. Nej, det sitter. Nej. Nej, det sitter heller. Jag hoppas det där gör den här backen rättvis. För att det här är fan hemskt. Herregud. Alltså den här backen är nästan jobbigare än att träna i sig. Seriöst. Den är skitlång. Nu ska vi bara hitta ut härifrån också. Det var den vloggen. Slash vandringen. Slash träningspasset. Så... nu ska jag traska hem och säga hej till Evelina, pussa henne lite så. Och sen ska vi äta Oreo cheesecake som hon har lagat, eller bakat kanske det heter. Sen efter det ska vi väl laga mat och äta och jag ska duscha. Men när jag kommer hem så ska jag visa Oreo cheesecaken för er. Så jag tycker vi bara hoppar tills jag är hemma. Låter som en bra plan tycker jag, så här har ni ord. Hej! Hej! Jag hittade en tia. Asså? Du hittade en tia? Vad har du gjort? Har du byggt ett fort? Nej, jag stöder. Du har byggt ett fort? Utan mig? Ett väldigt litet fort i så fall. Nej, nu ska vi visa cheesecaken. Där är cheesecaken. Den kommer säkert vara skitgod. Eller vad tror du? Ja. Ja. Ja, nej, det var allting. Hoppas ni gillar den här lilla vloggen. Slash träningsvandring. Någonting. Vad sa du att det heter? Träningsvandring. Ja. Så ses vi i nästa video. Ha det bra! Peace out!